Stefan Borg har ju blivit viral här i omgångar kan vi säga, men inte minst nu senaste tiden då, med ett klipp från Jerusalem 2013. Det handlar om en direktrapport där som avbryts av en kvinna. Eller hur är det? Vi ska ta och titta hur det såg ut. Och här i Jerusalem så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn. Du sparar det, va? Ja, det är lika kul varje gång det där. Men det senaste är det här nu, att det här har tagit nästa steg och blivit en hitlåt på nattklubbar i Libanon. Titta på det här. Johnny Giorgio, that everybody calls me. Stefan, vad, du är influencer i Libanon, hur känns det? Ja, det där är helt galet. Det finns faktiskt en Instagram-version av det här klippet, av det ursprungsklippet, på en iransk sida. Den har över 700 000 visningar och jag får höra hela tiden att man har sett det här i Ryssland och USA och andra delar av världen. Så att det sprids fortfarande. Stefan, tack. Du är vår superstar. Tusen tack för att du bevakar VM och mycket, mycket annat i världen förstås.